Hej och varmt välkommen till ett nytt avsnitt av Hälsa kommer inifrån. En podd av kunskapsföretaget Holistic som arbetar för att stötta din resa till ett liv i balans. Mitt namn är Sofia Mellström. Jag är produktutbildningschef på Holistic. I dagens avsnitt har jag med mig Elinor Ladenberg som är utbildare och näringsterapeut här på Listik. Och Vi kommer idag att prata om våra vanligaste näringsbrister genom att djupdyka i aktuell forskning. Vad beror de här näringsbristerna på? Vad kan vi göra för att få i oss mer näring? Vilka är riskgrupperna? Och vi kommer dessutom att lyfta era lyssnarfrågor som vi fått in där ni delar era funderingar inom ämnet. Innan vi sätter igång ska vi säga att ingen av oss är läkare men vi kan bidra med livsstilsråd och kunskap från näringsmedicin. Vid misstanke om sjukdom ska man alltid söka läkarvård. Och med det sagt så sätter vi igång! Hej Elinor och varmt välkommen hit! Tack så mycket! Jag tror att det är många som känner igen dig, både näringsterapeut och föreläsare. Men idag ska vi prata om näringsbrister. Har vi mycket näringsbrister idag? Ja, det har vi. Och det här är ju intressant när man också börjar titta på forskning och studier. Det är klart att vi inte vet precis allting, men vi vet att stora delar av befolkningen har mycket näringsbrister. Och Det här har ju väldigt mycket olika orsaker naturligtvis. Men vi, är, vi äter väldigt mycket men vi är ändå undernärda på det sättet. Hur kommer det sig? Alltså, det finns ju många olika orsaker till det. Men En orsak det är ju det att vi inte äter tillräckligt bra mat. Jag menar, det, det görs ju regelbundna kostundersökningar nationellt i olika länder och tittar vi i Sverige så så ser man att bara 20 får i sig till exempel frukt och grönt enligt att säga, de här rekommenderade dagliga doserna. Va? varje dag. Mm. Vi skulle behöva äta mycket, mycket mer frukt och grönt till exempel. Och där har vi ju väldigt mycket näringsämnen. Mm. Men jag menar, det är inte bara frukt och grönt. Det, det är liksom, vi äter ju väldigt mycket näringsfattig mat idag. Vi äter kaloririkt men tyvärr är det inte mycket näring vi får i oss. När du pratar om näring mm. eh, så menar du förmodligen mikro, mikroämnen. Eh, och specifikt vad är det för näring som vi syftar på som man har brist på egentligen? Mm. Man pratar ju dels om makronäring. Mm. Eh, och makronäring det, det är ju liksom någonting som vi behöver ha mycket av. Här har vi liksom proteiner, kolhydrater och fett och sen har vi mikronäringen och det är liksom det som vi behöver allt lite mindre av. Här räknar man in vitaminer och mineraler, spårämnen men även antioxidanter. Mm. så att I det här avsnittet ska vi väl egentligen mest beröra mikronäringen, det vill säga vitaminer, mineraler och, och lite antioxidanter. Och, och så då. För att det, det är väl framförallt det som vi har brist på. Men givetvis kan vi ha brister på Aminosyror, det vill säga mm. proteiner och fettsyror, att man har en felaktig fettsyrabalans är också relativt vanligt idag. Men varför har vi egentligen så här mycket näringsbrister idag? Hur kommer det sig? Alltså det är ju olika orsaker. Alltså det, är ju, det finns inte bara ett svar på frågan. Men en grej är naturligtvis att vi inte äter tillräckligt bra. För att vi ska ju få i oss näring via kosten. Mm. Det är liksom grunden till näringen. Men jag menar, även om vi skulle äta bra så vet vi också att innehållet i grönsaker, frukter, alltså, från, alltså det kommer ju från jorden. Det är mm. jorden där mineralerna finns. Så att säga. Det liksom, där tar ju planterna sin näring. Och idag har vi väldigt decimerat näringsinnehåll i grödor som växer. Mm. Och det här beror ju på att, där har man tittat liksom mycket på studier och man ser ju att man har mätt alltså olika näringsämnen, alltifrån magnesium, natrium, kalcium, eh, zink och så vidare. Det finns jättemycket olika näringsämnen som man har tittat på och här ser man att alltså det är ju, plantor har tappat alltså upp till 40 av sitt näringsintag om man jämför med hur det var för 50 år sedan. Nu är mm. det här liksom, det kan vara 50%, 40%, 30% Det finns liksom olika graderingar på det här. Mm. Och sen är det ju också det här att vi lever ju ett liv i ja, ganska mycket stress idag. Jag menar jämfört med hur det var för 100 år sedan. Mm. Stress urlakar oss på näring. För att jag menar... Det tar jättemycket energi för kroppen att konstant vara liksom igång. Mm. Jag menar, magnesium är ju en mineral som urlakas väldigt snabbt när vi stressar mycket och håller på att stressar liksom under längre perioder. Mm. Så att eh, det är en anledning. Mm. Sen har vi ju även, låt säga många äter läkemedel idag. Mm. Eh, läkemedel urlakar också kroppen på mycket näring. Så att det här är ju också ett, ett problem att, att många inte vet om det här. Va? Till exempel p-piller, det är ju ett läkemedel som man kanske inte tänker på som ett läkemedel. Nej, det gör man ju inte. Nej. Men, men där vet vi att det får, där får du kvinnor brister på både magnesium och B-vitaminer och zink till exempel. Då. Så att, men hur vet jag att jag har en näringsbrist? Hur, hur yttrar det sig? Det kan ju vara allt ifrån eh, att man är trött till exempel. Mm. Onormalt trött. Mm. Att man har ett immunförsvar som gör att man kanske inte återhämtar sig tillräckligt liksom, alltså efter en infektion mm. till exempel. Mm. Det kan ju vara att du har någon obalans i dina hormoner. Alltså, man får ju, det, det är svårt att veta, bara sådär. Mm. det vet man ju inte. Men man får ju titta på symptomen. Det är ju det viktiga. Så om du vet då, då att man till exempel har svårt att sova, säger vi, mm. kan du relatera det till något specifikt näringsämne som man förmodligen har brist på i sådana fall? Ja, alltså svårt att sova, där handlar det ju väldigt mycket också om livsstilen. Alltså hur mycket har vi rört oss under dagen? Eh, hur har vi varvat ner innan vi ska sova? Så att, alltså det här med hälsa är ju holistiskt. Alltså det är ju inte bara näringsämnena som kommer att spela roll för hur vi mår. Det är ju liksom mm. hur vi tar hand om oss. Men om vi ska då, titta på näringsämnen så, så vet man ju att vid brist på magnesium till exempel så sover man sämre. Man har svårare att komma ner i djup sömn, man har svårare att komma ner i värv mm. Och där kan det ju verkligen hjälpa att ta ett magnesiumtillskott för att liksom förbättra sin sömn till mm. exempel. Eh, så det är ju bara en sak, men sen har vi ju andra näringsämnen också som, som kan stötta mm. liksom nervsystemet. Liksom. För det är ju nervsystemet som är lite igång när vi har svårt att sova. Så ja, B-vitaminer mm. vet vi också, alltså Bertil-vitaminerna. Mm. <laughs> De vet vi också stöttar ju liksom ett nervsystem och stöttar mm. våra signalsubstanser liksom att, att komma i balans. Då. Så du skulle rekommendera då magnesium och tillskott av B-vitaminer för att få lite struktur på sömnen? Är det ja, ett råd? alltså magnesium definitivt. B-vitaminer jobbar ju framför allt mer med att liksom lugna nervsystemet så att det kan ju absolut hjälpa, hjälpa till att dämpa stress mm. i kroppen. Så att ja, indirekt absolut B-vitaminer. Mm. Vi pratade också om eventuellt lite nedsatt immunförsvar som ett resultat av näringsbristerna. Vad skulle du rekommendera här i sådana fall? Vad är det förmodligen vi har fått brist på här? Ja, återigen så behöver man ju titta på vem är personen? Eh, hur gammal är personen? Vad finns det liksom för hälsobesvär? Det är ju inte så lätt egentligen att rent generellt bara mm. säga någonting. Man behöver ju undersöka personen mm. och här kan man ju också ta näringstester. Mm. Vi på Holistic har ju till exempel näringstester, vi har ju på D-vitamin mm. eh, som är ju en viktig vitamin för immunförsvaret. Mm. Så det är ju någonting att eh, kolla upp just D-vitaminstatus och jag menar vi behöver ju inte heller det är ingen rocket science att, vi, att många har låg nivå på D-vitamin. Vi bor i Norden, det är solfattigt. Så mm. att, Är man väldigt infektionskänslig och har svårt att återhämta sig så skulle jag absolut se över det här med D-vitamin. Mm. Får jag i mig D-vitamin? Nu har vi också haft en ganska solfattig sommar. Och det kommer mm. ju påverka människor. Vi har inte Ja, en del kanske har fått ta del av solen beroende på var man har varit. Depåerna uh, kanske inte är helt fyllda, menar du? Med, med till ja, till, till det, till. det blir ju skillnad efter ett, en sommar med väldigt mycket sol mm. mot hur vi har, det, har haft det i år om vi har varit i Sverige. Om vi går tillbaka ändå till det här med att eh, det finns näringsbrister nu. Eh, du nämnde då att det beror på att vi får, eh, grödorna in, innehåller inte lika mycket näringsämnen längre och vi äter en sämre kost. Finns det någon sån här uh, topp top fem av mikroämnen som vi har brist på, som du skulle kunna säga? Det gäller framförallt, du, du nämnde magnesium till exempel. Finns det några andra sådana klassiker som förmodligen de flesta har brist på faktiskt? Ja, man har ju tittat på det här, det kom faktiskt en intressant studie förra hösten och The Lancet som är en ansedd tidning just rapporterade kring den här studien. Och då gjorde, har man alltså tittat på befolkningen i olika delar av världen och gjort estimat över hur mycket näringsbrister finns det. Och då gjorde man bland annat på förskolebarn och tittade på näringsbrister och där estimerades att faktiskt över hälften av barnen i förskoleklassåldern hade näringsbrister. Och det var framförallt järn, zink, vitamin A då, som mm. var stora där. Mm. Eh, och man tittade även på en annan grupp och det var fertila kvinnor. och Där såg man att nästan 70 hade näringsbrister. Och det är ju enormt mycket. Verkligen. 70%. och Där var det ju också eh, järn, det var zink, mm. folsyra. Och det här är ju också väldigt viktiga eh, näringsämnen för att skapa en hälsosam graviditet. Att liksom, foster ska kunna utvecklas rätt och så vidare. Mm. Skulle man översätta det här liksom till att titta på jag menar, hur stor del av befolkningen skulle det här gälla? då? Ja, det är ju miljarder människor i alla fall. Mm. Alltså två miljarder kvinnor då estimeras att, att kunna faktiskt lida av näringsbrister världen över. Och Du menar att vi äter inte tillräckligt med bra kost egentligen då för att få i oss de här naturligt som man ja. tänkte förr i tiden helt enkelt? Ja, men precis. Men vi äter ju ganska enkelspårigt, många av oss. Jag Majs, soja, vete är ju stapelvarorna i liksom världens kost. Och jag menar det är inte näringsrikt, tillräckligt näringsrikt. Mm. Och dessutom har ju, jag om vi tittar på vete, har ju tappat sitt näringsinnehåll enormt mycket. Och idag äter vi ju väldigt mycket processade veteprodukter, som vetemjöl, alltså vitmjöl. mjöl. Mm. Tittar vi istället på fullkornsmjöl så innehåller ju det betydligt mer näring. Mm. Med tanke på att näringsämnena finns ju i skalen på just fullkorn och, och så vidare. Men i många av de här varorna som vi äter idag så är de ju så raffinerade och så ultraprocessade så att näringen är borta. Mm. Ett tecken på näringsbrist kan ju faktiskt vara att man är trött. Mm. Vad gör man när man är trött? Ja, det är lätt att liksom äta socker och få i sig liksom lite mycket koffein för mm. att pigga upp sig och, och så vidare. Va? Mm. Och det här är ju, Man kanske inte relaterar det här till att det är näringsbrister. Det kan ju också vara att du har sovit dåligt naturligtvis. Mm. Så om man är trött som du nämner, det är ju väldigt vanligt förekommande såklart. Vad är din rekommendation då? För det är ju, det är ju snabbt att man tänker att en kopp kaffe, kanske något nå, nå, nå socker relaterat för att kicka igång helt enkelt. Vad skulle du rekommendera här istället? då? För det första måste man titta på, är man onormalt trött så ska man ju söka läkarhjälp naturligtvis. Mm. Eh, och se över, kan det bero på någon sjukdom eller vad är det här? Men man måste ju också fråga sig, ja, men hur har jag tillräckligt med återhämtning? Återigen, nu kommer den liksom holistiska livsstilen in igen. Mm. Hur tar jag hand om mig? Gör jag någonting också för att vila hjärnan? Har jag pauser under dagen? Får jag återhämtning? Alltså hur tar jag hand om mig? Rör jag på mig regelbundet? För då får jag liksom en naturlig trötthet och somnar gott. Va? Och sen mm. är jag liksom pigg till nästa dag. Det är ju det naturliga i kroppen. Utsätter jag mig själv för ljus? Alltså nu har vi ju haft jättemycket ljus för nu har det mm. varit sommar. Men jag menar under vintern och hösten här och det är ju i Sverige, det är ju, vi är ju trötta för att vi har ljusbrist också. Mm. Så att allt det där måste man ju liksom titta i först. Mm. Men näringsmässigt då, är man trött så är det ju skulle jag ju undersöka hur det ser det ut med mina B12-nivåer? Mm. För B12 är ju relativt vanligt att man har brist på. Mm. B12 är ju jätteviktigt för mängder av olika saker. Mm. Men har vi brister på B12, då känner vi oss nästan utmattade och jättetrötta. Eh, och jag menar även D-vitamin, mm. brister på D-vitamin. Mm. Vi kan bli trötta, vi kan känna oss eh, nästan utmattade. Det kan också påverka våra signalsubstanser, att vi nästan kan känna oss nedstämda. Va? Vi har mm. inte liksom bränsle till att bilda serotonin till exempel mm. och andra byggstenar. Så D-vitamin och B12. D-vitamin det är ju sol, solvitaminen. Mm. Men och då tänker jag också så här, B12 då, skulle jag kunna äta mig till B12? Absolut. I, vilken föda eller vilken kost då? Ja, alltså B12 finns ju i animalier. Mm. Alltså är mycket inälvsmat. Mm. Och det är ju inte många som äter inälvsmat idag. Nej, nej. Men faktum är ju att Inälvsmaten är ju extremt näringsrik mm. och det har vi ju ätit tidigare. Då tog vi liksom tillvara på hela delen av djuret. Idag äter vi ju filéerna mm. men vi äter inte liksom de här organen på samma sätt. Så inälvsmat, men vi hittar även B12 i vildfångad fisk. Mm. Vi hittar det i lammkött. Vi hittar det i råa mjölkprodukter. Alltså, det är inte svårt egentligen i kött, i skaldjur till exempel. Mm. Eh, ska du få dig B12 via vegetabilier, ja då kan man få i sig det till exempel genom alger, klorella. Men vi har ju mer B12 i animalier, så är det bara. Så mm. är man då vegan till exempel och inte äter animaliska ja, produkter så behöver man ju se över sitt B12. Mm. Eh, men det är också intressant just att du, det att du nämner b för att dels är det naturligtvis kosten, att vi ska få i oss betal via kosten. Mm. Men det är också upptaget att du ska ha en bra matsmältning. Just det. Mm. Och det brukar ju vi tjata om på Elistic det här med mm. hur viktig matsmältningen är. Och Superviktigt att du har god nivå på saltsyra i magsäcken. För att B12 sitter ju ofta bundet mm. till animaliska proteiner. Och Det här behöver ju liksom spjälkas ner och det sitter hårt bundet här. Va? Mm. Och saltsyran som frisätts i magsäcken mm. ska ju hjälpa till att spjälka sönder det här så att B12 också kan tas upp. Och har vi brister på saltsyra, vilket också är vanligt, det har vi ju pratat om i, mm. i andra poddavsnitt också, då kan vi inte ta upp B12. Vet du vad, Elinor, ska vi ta en liten snabb repetition? här, för Det är ju viktigt som du säger. Vi har ju nästan så här som ett uttryck som säger att man är inte vad man äter, utan man är vad man kan ta upp. Men hur börjar apparaten, så att säga? Vi äter någonting och sen hamnar det ner i magen. Men här är det en process. Mm. Ska vi kort beskriva bara processen? Varför är det så viktigt med de här matsmältningsenzymerna och sen magsyran också? Mm. Det är jätteviktigt och matsmältningen börjar ju med ögat. Mm. Att vi ser någonting. Mm. Där är ju första delen av matsmältningsfasen, ungefär 30 av nedbrytningen av maten, det är liksom ögat, vad vi ser för någonting, en slags förväntan. Att det ser trevligt ut, att vi liksom är i lugn och ro, så att vi har aktiverat liksom den lugna delen av nervsystemet som vi kallar för parasympatiska nervsystemet. Det är viktigt mm. för då är kroppen i stånd att kunna producera de här enzymerna som ska bryta ner maten och saltsyran. Så lugn och ro. Sen börjar det ju med att vi tar in födan i munnen, vi tuggar. Och tuggningen har ju eh, viktiga eh, egenskaper. I oss för att Här måste vi sönderfördela maten. Det går alltså signaler också från sportkörtlarna till cellerna i magsäcken att här är det på väg att komma ner mat. Mm. Och Det gör ju att de blir på alerten så att säga, och börjar producera då viktig saltsyra. Mm. Och Sen är det, det runt där i magsäcken. Och, och, och det beror ju lite grann på hur, vad vi har ätit för någonting men man brukar väl säga att två till två och en halv timme ligger det kvar där. Och Sen pytsas det alltså ner lite, lite i taget ner till tolvfingertarmen som är första delen av tunntarmen. Här kommer alltså bukspottkörteln att frisätta matsmältningsenzymer. Eh, och galla kommer frisättas för att kunna bryta ner fett. Alltså, det är ju ett maskineri som mm. är helt fantastiskt. Så att vi kan ju ha personer som äter jättebra mat, men de kanske stressar när de äter. De kanske inte har tillräckligt med saltsyra och då kan de ändå ha näringsbrister på grund av det här. Så därför så är det ju så viktigt som du säger, Sofia, att vi måste ju ha koll på och lära oss de här basic-sakerna. Nu har vi pratat beton, vi har pratat D-vitamin. Så tillbaka, Vi pratade också om magnesium, de här lite klassiska näringsbristämnena, eller mikroämnena. Har vi några andra mikroämnen som är såna här klassiker som de flesta, inte de flesta, men många tyvärr har brist på, som är viktiga? Mm. Jag skulle vilja ta upp zink faktiskt. Mm. För zink ser, jag, det ser man ju liksom i många studier att det de här förskolebarnen hade ju brister på zink. Fertila kvinnor har brist på zink. Vi vet att män också har brister på zink. Mm. Det är en mineral som vi också får i oss både genom Ja, animaliska proteiner som kött, vi får i oss någon fisk och skaldjur. Vi kan få i oss det genom nötter och fröer, pumpafröer och så vidare. Va? Mm. Det är inte svårt egentligen att, att liksom hitta zink. Men zink är ganska svår för kroppen att ta upp som mineral. Så att, eh, det har ju också att göra med att vi måste ha en god nivå av saltsyra. Mm. Eh, och äter vi det på kosttillskott så vi behöver vi ha bra former av eh, den här mineralen. Det behöver vi ha i alla mineraler och vitaminer så att det ska liksom bli lättupptagligt. För det är ju faktiskt inte alla som har den här goda matsmältningen. Så därför mm. så är det jätteviktigt att det inte bara är vilken sorts mineral som helst utan att det är en lättupptaglig form. Mm. Så, men zink är ju någonting eh, som man ser det finns mycket brister på. Eh, zink är ju en spännande mineral på det sättet att den kallas också för sinnenas mineral. Visste du det? Nej. Sinnena, det är alltså vår doft, mm. vår smak, vår aptit. Alltså. Eh, och ha, ha, Har vi lite svårt att dofta, känna vad saker luktar eller mm. doftar mm så kan det här vara en stark indikation på zinkbrist. Mm. Det går åt stora mängder zink vid en infektion mm. Immunförsvaret behöver zink. Det är mm. jättemycket processer i kroppen som behöver zink. Så att liksom, de här depåerna kan inte lagras speciellt länge heller så att därför är det viktigt att så man får i sig zink. Mm. Så har man då svårt att dofta och kanske inte känner liksom heller att det, vad det smakar. Ni vet att, Eller ni säger du mm. Mm. <laughs> det är du som sitter här. Nej men om man Till exempel då, en del personer kan ju vara sådär, bara, Åh, jag känner ett uns av ingefära. Har du mm. ingefära i det här? Eller mm. har du kanel? Eller har du vitlök? Eller vad har du i maten? Mm. Medan andra bara, men nej men det smakar ju som som vanligt? Eller ja, det smakar inte något speciellt. Mm. Det är också en indikation på zinkbrist. Mm. Spännande, menar du det? Mm. Doft, smak. Mm. Uh, och, uh, jag menar, huden behöver också mycket zink. Mm. Så har man olika hudbesvär så är det också viktigt att man får i sig zink. För zink är ju också viktigt för både sårläkning, för huden, det är viktigt för hjärnan, ja, det är viktigt för mängder av saker. Mm. Så att vi vet att zink är leder till... Eh, om vi har en bra nivå av zink så leder det till att immunförsvaret också kan göra sitt jobb på ett bättre sätt. Mm. Det låter ju jätteviktigt, som du säger. verkligen. Mm. Eh, zink, magnesium... Du var också inne på järn. Mm. Den har vi hört talas om, tror jag. Men berätta lite. Vad, vad leder en järnbrist till? Hur upptäcker vi det? Eller vad är indikationen på det? Ja, och järnbrist går ju enkelt att ta i ett blodprov. Ja, Det kan man göra. Och det, vi pratar ju om det här med brist, alltså tecken på trötthet. Mm. Har man järnbrist kan man vara jättetrött, orkeslös, nästan också känna sig utmattad. Och det är ju relativt vanligt med järnbrist också hos fertila kvinnor. Mm. Om man har mens till exempel och förlorar blod mm. varje månad. Nu är det ju en del som kanske använder hormonspiral och mm. kanske inte har mens eller blödningar. Men om man förlorar blod varje månad och det är någonting naturligt. Det, är liksom, det klarar ju kroppen av. Mm. Men man kan få järnbrist även vid graviditet, amning. Just det. Men vad man ska mäta med järn, det är ju att järn, det behöver vi mäta. Vi kan aldrig ta, bara äta ett järntillskott om man är trött och tro mm. att det här ska göra mig piggare. För det kan vara farligt att konsumera Järn om du inte har en brist på det. Mm -hmm. Så här måste du mäta ett blodprov. Eh, och du kan mäta det i, så att säga, i dina depåer. Då pratar man om ferritinvärdet och du kan mäta ditt hemoglobinvärde. Då pratar man så att säga, om de nivåerna som du faktiskt har i blodet. Så man mm. behöver ju titta på båda de här. Men järn är ju också som så att du kanske har, får i det järn. För järn mm. får du i det genom blod, alltså kött blodmat, blodpudding till mm. exempel. Vi, det äter vi ju inte lika eh, ofta. Vi inte kan få i oss det via inälvsmat och annat. Vi kan få i oss det eh, via vegetabilier och grönsaker också. Mm. Men man ska veta det att har man då en störning i tarmen eller en dålig matsmältning så kan det vara det som gör att du inte tar upp järnet. Så du kanske får i dig järn. Mm. Eller du kanske äter järntillskott, men du kanske ändå inte får upp järnvärdet. Så tipset där är att se över hur tarmen mår. Återigen, det är där mm. allting börjar. Och sen, eh, gör en, en test först, som du säger. Inte bara gå på eh, järntabletter, utan att eh, det kan bli för mycket av det goda också. Ja men absolut. det är ju, järn är ju definitivt ett sånt, en sån mineral som vi absolut inte ska äta. utan Om vi inte har konstaterat brist. Då. Just det, inte äta för mycket. Inte ha överskott av det helt enkelt. Nej, precis. precis. Mm. Mm. Ack så viktigt. Det är spännande det här att, att gå in på alla de här mikroämnena. Så jag tänker att vi fortsätter. Nu har vi tagit tre mineraler. Zink, magnesium och järn. Om vi hoppar till de här favoritvitaminerna, då, så har vi pratat om D-vitamin, vi har pratat b torn Sen mm. har vi också en ganska vanlig vitamin, jag tänker på C-vitamin. Ja. Det är väl den som nästan samhället och de flesta vet, vet något om och relaterar till citrusfrukter och så vidare. Mm. Och I min värld så tänker jag att vi är ganska duktiga på att äta det här, men du menar att vi kan ha brist på det också? Absolut. Och jag ser det här ganska ofta på klienter som har stressat mycket. Eh, och varför då? då? Ja, men då? C-vitamin behövs för att kunna, ja för att binjurarna ska mm. kunna... Binjurarna är ju ett organ som producerar hormoner, bland annat kortisol. Och när vi är utsatta för mycket stress och vi har liksom mycket press på oss, det kan ju vara trauman, det kan vara liksom jobbiga tider. Då behöver hela det här liksom nervsystemet gå igång, producera kortisol. Binjurarna är väldigt involverade här och binjurarna är väldigt i stort behov av C-vitamin. Mm. Och faktiskt är det ju så att C-vitamin, eftersom vi inte äter tillräckligt med frukt och grönt heller. Mm. Det var 20% av oss i befolkningen som får i sig miniminivån av det här var 500 gram frukt och grönt per dag mm. så vet vi att där, vi får inte i oss det heller tillräckligt. Och sen mm. har vi stressen. Och sen är det också en annan intressant sak att C-vitamin också hjälper till att höja dopamin som mm. är en väldigt viktig, ett väldigt viktigt ämne för oss, en signalsubstans. Som... Ja, en del har brist på det här. Va? Och har vi lågt C-vitamin så kan inte kroppen heller bilda alltså har grunderna till att bilda dopamin bland mm. annat. Och dopamin, det gör för kroppen? Alltså dopamin är ju... Det finns ju flera signalsubstanser mm. som vi ska ha i balans, men mm. vi har ju inte allting i balans. så är det ju. Och vi, vi föds med olika nivåer av signalsubstanser och sen kan ju vår livsstil också göra att vi Ja, får en rubbning på det här. Men dopamin är ju liksom, det står ju för mycket motivation. Att vi känner liksom lust att ta tag i saker och driva oss själva. Att vi liksom är målinriktade. Att vi, ja, mm. att vi liksom kan fokusera. Det är liksom en väldigt sån viktig eh, ja, mm. signalsubstans för koncentration och så vidare. Och har vi låg nivå på C-vitamin så Ja, det, det är väldigt mycket som C-vitamin mm. står för. Det är immunförsvaret, dopamin, det är kollagen i huden. Mm. Vi ska kunna bilda kollagen, det är viktigt. Det det C-vitamin. Mm. Och det är faktiskt som så att C-vitamin var ju en... Eh, vi har ju också som tidigare har ju vi människor faktiskt kunnat bilda C-vitamin i våra kroppar. Mm. Och Det kan ju faktiskt vissa djur göra mm. idag, men människor kan inte bilda C-vitamin mm. längre, så det här är bortreglerat. Mm. Och det var ju liksom väldigt intressant, men då har ju kroppen bortreglerat det här, troligtvis för att vi har fått i oss C-vitamin och då mm. har liksom den här funktionen försvunnit. Så idag måste vi ju tillföra C-vitamin. Evolutionen har styrt dit, menar du? Ja, mm. och C-vitamin går åt enormt mycket vid stress. Och när vi är sjuka. Va? Och det är ju en vattenlöslig vitamin så mm. det här kissar vi också ut överskottet hela tiden. Så mm. en bra nivå om man vill äta extra C-vitamin är att man tar det några gånger under dagen och inte allting på en gång. Då, mm. Så att man får i sig det här, man kan alltså stötta kroppen med det här. Mm. Vi kom ju lite osökt in på, vi har pratat om kosten, då, att den, eh, den är näringsfattig, vi äter näringsfattigt och så vidare. Och sen har vi ju nu pratat om hur viktiga några av de här eh, mikroämnena är för oss. För vi har ju bara tagit upp ett fåtal egentligen. Vi kom ju osökt in på kosttillskott. Mm. Så vad är din syn då? Eh, nu är jag krass här och tänker så här, kan jag fortsätta äta, ja, ursäkta med skräpmat och så tar jag lite kosttillskott så blir allting bra igen. Maten kommer ju alltid först. Mm. Ja, men så är det ju. Jag är näringsterapeut. Det är klart att maten, i de bästa världar, skulle vi inte behöva kosttillskott. Mm. Så är det ju, rent krast Maten ska ju vara tillräcklig. Men, med tanke på det jag var inne på från början, mm. vi får inte i oss tillräckligt med näring från maten. Det, alltså vi ser idag att det finns enormt mycket mindre näring i maten vi äter. Mm. Vi stressar, vi äter läkemedel, vi utsätts också för mycket gifter och föroreningar och det här tar också kraft från kroppen att liksom behöva eliminera och då går det åt näringsämnen till det. Vår mm. lever till exempel är ju enormt komplex och behöver enormt mycket mikronäring och aminosyror för att kunna liksom, processa det här. Mm. Så med bakgrund av allt det så anser jag att ja, många människor behöver ju kosttillskott mm. men det är maten som kommer först. Och vi kan må så mycket bättre på att äta kosttillskott också. Jag menar, mm. Vi kan ju fylla våra depåer om vi har brister. För vad som är, är ju också det här att eh, kroppen kommer ju alltid att prioritera att du ska överleva. Mm. Så om du har näringsbrister så kommer ju allt fokus göra att liksom, ja, men du ska överleva det här. Och då kommer ju vissa system att nedregleras fungera sämre helt ja, enkelt. Mm. Till förmån för att du ska kunna överleva. Mm. Och det som man då prioriterar är ju reproduktion mm. och överlevnad. Det som blir sämre då, det som nedregleras, det är ju till exempel när vi har celldelning så, så blir det ju DNA-skador naturligt. Det blir det och det här reparerar kroppen mycket av sig självt. Mm. Men finns det brister då på till exempel folsyra? Mm. Finns det brister på fettsyror, andra mikronäringsämnen, så blir det liksom nedreglerat. Eh, just den här reparationen av DNA-skador. Och Det i sin tur leder, kan leda till sjukdomar. Som hjärt och kärlsjukdomar. Mm. Det kan leda till kroniska sjukdomar, eh, cancer eh, och så vidare. Och det här tar ju lång tid mm. innan det här utvecklas. Vi utvecklar inte sjukdomar på, på en gång, det här kan ju vara decennier. Men om mm. vi hela tiden går runt med näringsbrist eh, och vi har det här år ut och år in, så gör det ju någonting med våra kroppar. och Det är därför jag menar att här kan ju kosttillskott komma in och hjälpa. Har mm. du betalbrist. Mm. Visserligen ska du se över din matsmältning, att du får i dig B12, allt det här, men du kanske ändå behöver ha mm. ett tillskott för att du kanske har stressat enormt mycket eller du är under mental press. Mm. Och lika likaså magnesium. Du sover bättre och då kan kroppen återhämta sig och vi kan göra att kroppen lättare kommer i balans. Det är ju det Holistic verkar för, mm. att vi ska stötta vår kropp att komma i balans. Och det anser ju vi mm. eh, som jobbar här. Och jag menar, det är ju näringsexperter världen över. Liksom, det är ju, näringen är ju allt egentligen för att vi ska kunna hålla oss friska i, tillsammans med vår livsstil. Mm. Men du Eleanor och då tänker jag så här. Eh, jag vill ju att min kropp ska vara, eh, ha, vara rik på alla de här mikroämnena. Eh, finns det någon... Ska jag starta med någonting eller ska jag undersöka om jag har brister först eller kan jag gå på någon multitabletter multi av någon sort för att gardera mig. Förstår du vad jag menar? Mm. Jag tror att du måste lyssna in och känna mm. först hur du mår. Mm. Känner du att du har symptom? Är du trött? Mår du, blir du lätt sjuk? Eh, mm. kän, alltså, hur mår du? Och många, vi kanske, en del kanske är lite dåliga på att lyssna in. Alltså, mm. hur Vi, vi kanske bara se på. Mm. Så jag tror att första steget är att lyssna in. Alltså, hur mår du? Mm. Och sen se över, alltså, hur är din livsstil? Mm. För du kan göra enormt mycket för att balansera dig genom att se över din livsstil. Mm. Du kanske behöver, om du känner dig trött, ja, men fråga dig själv. Alltså, hur sover jag? Sover jag ordentligt? Sover jag bra? Tar jag pauser? Hur är min återhämtning? Du behöver bli lite vän med dig själv. Alltså, se, ta hand om dig själv. Mm. Och Egentligen så är vi ju våra egna bästa läkare. Alltså mm. vi, vi är ju de som känner våra kroppar bäst egentligen. Va? Mm. Men det handlar mycket om att lyssna in. Så det tycker jag är första steget. Och känner du då att du gör väldigt mycket bra saker, du tar hand om dig, du rör dig, du äter bra, men du, du har, eh, känner trötthet eller andra besvär, så ska du ju givetvis uppsöka läkare om mm. det är så att du har om du tycker att det är ja, så pass allvarligt så att du vill göra det. Men någonting som jag tycker man kan ge som generellt råd är ju att se över sina d vitaminnivåer mm. Man kan ta ett test om man är orolig för det här. Mm. Att om jag skulle ligga för lågt eller för högt. Men många har ju brister på D-vitamin. Så jag skulle säga att liksom, D-vitamintillskott tycker jag är superviktigt för oss som bor på norra halvklotet. Så. Okej, så D-vitamin eh, och sen så var vi ändå inne då på magnesium och zink som du också menar på är ganska viktiga alltså. mm. Ja men absolut. Man... Men om jag, sen beror det ju på om man ska rekommendera generellt. Det är svårt att rekommendera kosttillskott generellt, liksom att alla ska äta det här, för det är så otroligt individuellt. Mm. Så här behöver man ju titta på vem är personen? Kvinna, man, hur tar man hand om sig? Hur äter man? Hur är matsmältningen? kanske mm. inte finns så mycket näringsbrister, men vi vet ju genom många studier att det ändå finns det. Va? Så att jag skulle nog hellre gå på en multimineraltillskott och multivitamintillskott mm. tillsammans med D-vitamin och också se över omega-3, för det är ju en Otroligt viktig fettsyra som många har brister på. Mm. Men det är ju också någonting som är jätteviktigt att se över. så att Får du i dig Omega-3 genom fet fisk eller alger eller linfrön eller linfröolja, se över kosten där. Eller det kan behövas ett, ett extra tillskott av Omega-3 också. Så att en multi multitillskott av något mm. slag tycker jag är en bra grej om man, inte liksom, om man mm. bara ska lämna ett generellt råd. D-vitamin och omega-3. Är du intresserad av att mäta dina näringsnivåer? Holistic har näringstester som du enkelt kan göra hemma. Vi har bland annat B12, D-vitamin, omega-3 och omega-6. Det här gör du enkelt genom att sticka dig i fingret och sen skickas det här in till labb i Europa. Läs mer på holistic.se. Elinor, vi har ju faktiskt fått in några lyssnarfrågor som jag tänkte ta upp som jag tänkte att du skulle få svara på. Mm. Så om jag börjar med eh, den första här så står så det Jag har senaste månaderna haft ett extremt salt och sockersug. Kan det bero på att jag har någon näringsbrist? Det där känns ju igen. Ja, ja det mm. gör det. Saltlakrits. Mm. Mm. Alltså det kan ju vara en, en näringsbrist. Mm. Att du är sugen på någonting och kroppen indikerar liksom, att ät någonting, jag vill ha någonting. Eller om du är trött till exempel, jag vill ha socker. Eh, det här Näringstät mat, är du alltid sugen på socker? Du behöver ju se till att äta ordentliga måltider, att du får i dig alla makronäringsämnen givetvis. Mm. Har du väldigt mycket sötsug så kan det vara så att du har brister. Men krom är ju en intressant mineral som faktiskt kan dämpa sötsuget. Mm. Så den skulle man kunna ta till här. Mm. Eh, saltsug då? Ja, det kan ju vara flera olika saker egentligen. Det kan bero på att du har en obalans på dina elektrolyter, det vill säga vissa mineraler. Mm. Och då vill kroppen liksom försöka utjämna det här. Och det skulle kunna vara att du känner en eh, ett saltsug för att ha stressat för mycket. Mm. För då kommer ju binjurarna igång. Alltså, binjurarna är ju det här organet vi pratade om tidigare. Mm. Och De producerar kortisol. De behöver ha natrium bland annat. Och här är ju mitt tips. Se till att du får i dig, om du har ett saltsug, se till att du får i dig mineraler. Du kan få i dig det här genom ett multimineraltillskott. Mm. Du kan få i dig det genom kokosvatten, sellerijuice, till exempel mineraldroppar och så vidare. Mm. Så att du liksom ändå ser till att äta närings. Så krom och eh, multimineral, det är det vi rekommenderar. Ja. Mm. Då går jag vidare. Fråga nummer två. Eh, mina naglar trasar sönder och jag tappar en massa hår. Kvinna i 25-årsåldern. års åldern. Är det någon brist jag har i kroppen, tror. Ja. Håravfall, då tänker jag ofta på att det är mycket stressrelaterat, hormonobalanser. Mm. Det kan vara mycket stress här. Mm. Eh, det, så det behöver man liksom se över. Eh, naglar, det har ju liksom att göra med också hur vår tarm mår. Eh, vårt upptag. Här skulle jag, det ska ju bli ett kortfattat svar på frågorna. Man mm. måste ju undersöka, men generellt svar. Många blir hjälpta av ett tillskott av B-komplex här. Mm. Uh, biotin är ju ett B-vitamin. Det finns ofta i de här B-komplexen. B-komplex är ju flera B-vitaminer på en mm. samma gång. Mm. Zink är också viktigt. Det stärker också mm. just naglar och hud och så vidare. Hår. Så Zink och en multi-B-vitaminprodukt helt enkelt. Eller? Ja, tillsammans till med, med livsstilsåtgärder. Mm. Mm. Det kommer vi åt tillbaka till eh, ofta, men också också viktigt att eh, se holistiskt på sitt liv. Ja, mm. absolut. Fråga tre då. Jag har röda prickar på armar och ben, keratosis pelaris, helt enkelt. Eh, och fick nyss höra att det kan bero på näringsbrister. Stämmer det? Det här är ofta ett tecken på att man har problem med tarmen. Mm. Och det kan vara ett tecken på glutenintolerans eller glutenkänslighet. Eh, men absolut ett försämrat näringsintag som ger det här. Mm. Här kan det vara, eller är det viktigt att vistas i solen om det går. Se över näringen. Eh, Zink är viktigt, D-vitamin kan vara viktigt, Omega-3 är viktigt. Men framförallt testa och undvik gluten mm. under ett antal veckor och se, blir det här bättre? För att, eh, man ser ju ganska ofta det här på badstränder mm. att många har ju de här liksom, utslagen och det är ofta ett tecken på glutenkänslighet. Så att testa mm. att gluten, noll tolerans mot gluten i ett par veckor och se om det här försvinner tillsammans med lite näring. Då går jag vidare och så har vi fråga fyra här. Jag upplever att jag luktar väldigt illa när jag svettas. Kan det bero på någon näringsbrist? Vi har ju alla olika kroppsstoffer, så är det ju. Mm. Men jag tolkar frågan som att man verkligen luktar illa. alltså så. Mm. Och det kan man ju göra, definitivt. Man ska ju tänka på liksom att huden är ett utrensningsorgan. Mm. Tillsammans med lever, njurar, tarm, lungor och så vidare. Så det som inte tarmen kan ta hand om, lever kan ta hand om, kommer ju ut i huden. Så jag skulle ju se över, liksom, hur är min matsmältning? Hur mår tarmen? Mm. Är jag förstoppad? Hur, hur liksom får jag ut liksom avföring? Eh, det är ju också som så att när svett kommer i kontakt med huden, så det som luktar är ju bakterierna som sitter mm. på huden. Mm. Så att, eh, hur ser det ut här? Har jag tvättat mig och det hängt lite? Mm -hmm, eller hur, hur ser det ut här? Mm. Men detox tänker jag eh, också. Vi doftar ju som vi äter också. Just det. Köttätare de doftar på ett visst sätt. Mm. Och är man då äter mer frukt och grönsaker så har du en betydligt liksom, en annan, liksom, inte lika frän, frän doft. Mm. Utan du har liksom en mjukare doft. Så att lite liksom, se över, hur är din kost? Mm. Får du i det, liksom, vad äter du för någonting? Så att det är ganska komplext. Det är mm. detox, hur mår tarmen? Ehm, liksom, förstoppning är ju aldrig bra så det måste man ju se över och ja, verkligen se över liksom, hygienen och andra saker också. Så att jag, jag skulle nog inte liksom, eh, kanske rekommendera något näringstillskott. Liksom, det här är liksom mer holistiskt att titta på det. Mm. Sista frågan då. Hösten närmar sig. Vad ska jag fylla på med i kosttillskottsväg för att hålla i energin trots att vi går mot mörkare tider? Det känns som att vi nästan har pratat om mm. det. Alla. Vi pratade om D-vitamin, det tycker Precis. ju vi är viktigt mm. med tanke på att vi bor i Norden. Sen är det ju viktigt att ha, eh, titta över omega-3. Hur ser det ut där? Får du i dig omega-3? Du kan behöva ett tillskott av omega-3 annars. Och de här multi Jag är ju vän av multitillskott. Mm. Om man då behöver få en liten skjuts av näring mm. eh, för att bara förstärka liksom, näringen som är många gånger väldigt decimerad i den maten som vi äter idag. Just det, det, är ju ett, det är ett enkelt sätt att komma till bukt med en, en näringsbrist med en multiprodukt helt enkelt. Ja, absolut. Multivitamin eller multimineral eller både och. Mm. Bra Elinor, om vi ska försöka summera det här lite grann idag Så har vi pratat om näringsbrister som tyvärr är ganska vanliga. Och vi har pratat om några mikroämnen som ändå känns ganska viktiga att ta upp. Vi har ju nämnt magnesium, vi har pratat om zink, vi har pratat om järn. Och sen vitaminerna, D-vitamin, B-vitaminer, B12 framförallt. C-vitaminen, som vi skulle ta i olika omgångar för att hålla uppe nivån till och med, flera gånger om dagen. Och sist så har vi nämnt omega-3. Fettsyran som är axelviktig för oss. Så ska vi summera det hela så är det ju multiprodukter, multivitaminer, och multimineral är ju ja, enkla, enkla sätt att komma till bukt med det. Men framför allt också att titta holistiskt på sitt liv. Som du nämner, med, med sömn, med stress och så vidare. Att lyssna på sig själv också. Mm. Det är lätt att bli insnöad bara på näring. Mm. Men alltså, hur vi tar hand om oss och hur vi mår, det är ju det absolut viktigaste. Mm. För Så det är att, ingen quick fix det här. Utan. Nej, men Det är inte det. Och det är att, att se över livsstilen, det är A och O. Så att Inget kosttillskott i världen kan ersätta det. Så kan vi väl summera med. Mm. Men du Elinor, en avslutande fråga till dig. Vad är ditt bästa hälsotips just nu? Eh, naturen. Mm. Gå ut. Mm. Var ute i skog och mark. Mm. Var nära vatten om du kan, men gå ut. Det är mumma för kropp och själ. Mm. Tack för det tipset och tack för oss. Tack så mycket. Det här programmet görs på Beppo. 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 Beppo.